Hans Lastman här och vi ska gå vidare och titta på ytterligare några verktyg som kan vara till nytta i samband med de uppgifterna som ni håller på med. I detta fall då har vi ändrat färgen på bakgrunden i himlen. Vi har också tillagt en figur här i början genom att selecta eller maska ur den och sen lägga den på en annan lager. Och sen har vi också tillagt en text här uppe med en drop shadow som det kallas. Och vad vi ska göra nu är att se om det finns andra verktyg som kan hjälpa oss att organisera den här bild så att det fungerar delvis att det är symmetriska och så vidare. Så att man går alltså till view och man kan se att det finns olika verktyg som man kan titta på här nu. Delvis show status bar, show guides, show rulers och liknande. Så att jag ska börja med att visa show rulers. Och då kan man mäta i så fall här. När det gäller själva figuren, alltså bilden, ytan. Om det är så att man vill göra på detta sätt. Personligen brukar jag aldrig använda detta, men det kan vara av nytta för er om ni vill göra detta. Och då ser ni också här att det ska vara olika guides och liknande som man kan komma åt på denna sida här. Men i vilket fall som helst, då har vi den ska jag stänga av. Och då finns det också någonting som kallas för grids. Och återigen, då ska jag ta och plocka bort rulers för att det är inte min grej i alla fall. Och här, view, show grid här. Då har man control shift och sen den här lilla grejen som ligger ju här uppe. Men shortcut finns ju där, men om man tittar på grids här, då ska jag plocka bort texten och då ser ni alltså att den har vissa linjer och det kan man ändra när det gäller själva uppdelningen av dessa här. När det gäller grids. Så ni ser här, alltså spacing. Just nu har jag en spacing på 2000. Om du tittar här nu på 100. Jag lägger tillbaka den där. Då kan man bestämma antal linjer som man vill ha som guides. Och om ni ser här nere, då har jag också en space på 560. Och det blir ju likadant här, att man kan bestämma hur man vill ha det. Så att jag tar 58 kanske, ungefär så. Längst upp och längst ner. 60 kanske. Ungefär så. Eller 60 tror jag nog kan vara 565. Då har jag ungefär den lika. Så för mig är det godtyckligt, så det är helt okej. Men vi har alltså dessa guides som vi kan använda för att lägga upp själva bildelementen som finns i kompositionen som man håller på med. Ska vi gå återigen till dessa layers. Jag ska plocka ner alltså detta så att det syns lite mer här nu. Jag ska kolla ett ögonblick.
Ibland kan det vara lite svårt att hitta, men där har vi den precis där. Jag ska dra ner den. Och den ska jag dra ner också, likväl. Det verkar som att det går inte att dra ner den längre. Men i vilket fall som helst, alltså, då har man delvis bakgrundsbilden här. Och då har man alltså texten som ni ser med dessa guides. Det verkar som att det ligger inte som det ska vara. Det finns två olika sätt att man kan flytta över den här. Den ena är att man kan använda sig utav den, eftersom att man flyttar dessa vector grejerna. Jo, vi hade ju flattened alltså den här, så att vi får gå över alltså dit istället då. Och använda sig av transform tool, och det är helt okej. Så om jag tar och lägger upp den, då ser man att man har en linje där. Och sen kan jag centrera den om det är så att man vill att man ska göra så. Men man får tänka när man lägger upp och väger den ena bildelement mot det andra, att färgerna, mättnad på färgerna och formerna när man lägger upp eller möblerar bilden har en hel del att göra. Hur pass man kan skapa en känsla av balans i bilden. Så att, som man säger så, att man har den typ, om man vill göra så och vill ha den centrerad på detta sätt, då vet man åtminstone hur det ligger till rent uppläggningsmässigt när man lägger upp den mot en grid, alltså så att säga. Så att jag ska lägga upp den så att man har den. Och en annan sak som jag tänkte på också, om det är så att eftersom att man jobbar alltså väldigt mycket med text här, där om man nu ska ha sådana här kolumnerna som ni har alltså också haft i en av era uppgifter. Om man lägger till den så, och då kan man till exempel börja i det här fallet med att skapa en cirkel. Då har jag en tom lager precis där. Och sen om jag håller ner delvis den här shift eller control först och sen börjar dra och sen shift. Då kan jag få en rund cirkel så här. Och då kan jag gå in och först välja färgen som man vill ha här. Och den ska jag dra ner så att det blir lite större också. Och vi går till vitt. Och då ska jag ta och lägga upp den så att jag tar och edit. Och sen ska jag fill with foreground, shift to space, samma sak. Så nu har jag en yta som jag har jobbat med här, som är helt okej. Och sen ska jag sedan flytta på detta. Alt, shift, control, shift A för att få bort den. Men då ska jag ta och flytta upp den här lite grann. Så. Och sen kan jag ta och lägga till en ny ruta eller selection som jag ska lägga under. Men i det här fallet ska jag faktiskt lägga till en ny lager. Ta den precis under den som var tidigare så att den är tom. Men nu ska vi ta och lägga upp den här på det här viset. Att jag ska ta och trycka på den ena sidan. Och sen mäter jag så. Och sen lägger jag den ungefär så här. Så då ser jag att man har den.
Då kan jag ta och göra en fyllning här. Ska testa med shift och sen mellanslag. Ingenting händer där. Så det innebär att jag ska ta faktiskt och göra så här då. Återigen edit. Alltså backspace ska man ta. Okej. Men då har vi den där. Och sen Ctrl, Shift och A. Så då har man alltså den här. Om man skulle lägga upp detta. Nu kan vi ta och börja organisera lite grann om man säger så. Att man kan börja med att först kanske lägga upp en annan bild som jag kan lägga in här då. Och vi tar först och fixa till det här så att man kan kombinera dessa två. Och det blir alltså right click och sen merge with layer below. Och den är helt okej där. Och sen kan vi ta och duplicera 2 gånger så att nu om jag tar och flyttar över den så. Men innan jag gör detta, i och för sig alltså vi ska fixa till detta en gång till först. Då blir merge layer below. Och sen kanske man vill ha en liten genomskinlig del där kanske. Det här blir nog inte helt perfekt, men bara så att ni har en uppfattning om hur man gör. Och sen nu ska jag ta och duplicera den här 2 gånger. Dock, nu ska jag ta och lägga över till exempel den här på andra sidan. Då ser man också att man har den här guide som man kan jämföra med på den ena sidan och det andra. Ungefär så. Och sen kan jag ta den som ligger i mitten här. Det kan jag ta och lägga upp den ungefär så. Då kanske jag kan gå ner dit till vector layer där. Och jag kan faktiskt ta och lägga upp den så här då. Så. Och sen därefter kan jag fylla i olika saker som finns ju här. Så om du bara väntar ett kort ögonblick ska vi ta och fixa till en annan cirkel. Men innan jag gör det så ska jag göra en liten paus. Jag ska plocka in en ny bild som jag ska lägga upp. Som ska vara rund här och här och här. Så enklaste sätt tycker jag åtminstone i det här sammanhanget skulle vara att gå till bilden som man ska öppna. Och det blir alltså här i graphic design. Jag ska bara ta den här som ett exempel. Jag ska öppna den alltså som en ny bild faktiskt. Bara för att så att jag har den. Det är just den här bilddel som jag ska jobba med. Så att jag ska faktiskt gå här och återigen ny lager. Och sen tar jag den här runda cirkeln bara för att det är lite knepigt att jobba med ibland. Och det kan börja så. Och sen control. Ta det en gång till här nu. Att vi tar återigen. Och det blir. Jag håller ner kontroll först och sen shift. Då får man upp alltså den här runda cirkeln ungefär så.
Då kan jag ta och använda den här lager som är tom där. Och då kan jag ta och lägga upp den så här att jag tar och flyttar den. Och lägger över den ungefär där. Och så var det inte rätt som jag ville göra, så att jag ska kolla här om en gång till. Det blir alltså masken som jag vill flytta här förmodligen. Då ska jag ta och lägga upp den så. Där. Okej, nu har jag den. Så gör jag. Och nu kan jag gå till den. Och jag kan ta och göra så här. Ctrl-C. Och sen kan jag gå över till det andra bild som jag hade här. Och sen Ctrl-V som är Viktor. Och då bör jag ha alltså en bild som jag har lagt undan här, tror jag. Och vi tar det en gång till här och ser vad som är hänt här nu. Så att vi har den först. Och den var tom, så att vi måste vara säkra på att man har den som vi ska bearbeta med aktiverat, och det är den här. Så då gör jag Ctrl-C en gång till. Sen går man över. Och jag ska faktiskt plocka bort den här för att det har ingen nytta eftersom att den är tom. Och sen Ctrl-V. Nu har vi bilden. Då kan jag göra så att jag kan lägga upp den över så. Och vi scrollar upp den här nu. Så kan man göra. Och då kan man ta och förstora den här genom att hålla Shift. Ska vi se vad som händer här nu. Så. Och så lägger jag upp den på det här sättet så att jag vet att den ligger precis rätt, ungefär så. Sen enter och sen kan vi titta på detta nu här. Och sen möjligtvis att vi kan ta och kopiera den här, Ctrl-C en gång till. Och sen Ctrl-V och V. Och det innebär att vi har samma bild återigen. Och då ska jag ta och plocka över den här. Så att vi har det. Så. Och då ser ni att det har snappat nu här i mitten precis. Eftersom att jag har show grid, snap to grid. Tror jag kanske kan ha var av något nytta där i alla fall. Och sen tar vi nästa då i så fall. Plockar över den så. Ingen nytta för min del ser jag. Då kan jag ta och plocka upp den här nu. Och sen lägger jag den först. Inte den, utan det blir ju den, tror jag. Så det blir ganska exakt. Och sen tar jag nu och tittar på den här. Det är den, ja. Och det ser rätt så bra ut tycker jag just nu. Så då ser ni att det börjar likna en webbsida om man säger så, med 3 kolonner så att säga. Det är bara för att det ska få lite uppfattning om hur man kan jobba med de här olika grejerna som bilder och möjligtvis att kunna få fram alltså idéerna som ni kanske har och använda er utav det. Nu ska jag gå återigen, file, save as till att börja med och det ska bli en ny
exempel. Och sen ska jag ta file. Återigen. Och sen export här. Och sen tar jag en JPEG som jag hade gjort förut. Men denna gången ska det vara nummer 4 för bra. Tror jag. Trollhättan. Save. Och sen har jag 35. Innan vi slutar den här videon. Tänkte att skulle jag också visa er hur man kan ändra på proportionerna av själva bilden. Om vi går nu först till image och man tittar på själva storleken på image. Då ser man just nu att man har en vidd av 4000 pixels och sen height är 2252 pixels. Så om man skulle ju till exempel ändra det här nu till 800. Och sen har man också att man klickar här. Då kan man nu gå återigen och göra. I detta fall tycker jag att det är alltid smidigast att göra en export. På 5 kanske i detta fall. Och save. Och sen ska vi titta på 35%. Och om man skulle göra en jämförelse, då skulle ni se att den ena bilden som är större har en högre kilobyte. Vi ska ta och kolla på detta så ett ögonblick här. Och om vi scrollar ner och tittar nu här. Delvis har man denna. Som ni ser är först krita storleken 16 megabyte. Sen ser ni här alltså nästa storleken med också samma mått. 407 megabyte. Och sen nu har vi gått ner alltså till storleken och mått alltså 800 gånger 450. Då ser man att man är nu på 27,8 kilobyte. Ganska stor skillnad ifrån 17,5 megabyte till 27,8 kilobyte. Och det var allt.